Hej, Linda Halve här. Idag så ska jag göra min första hårguide här i kanalen. Och för när jag är ute och jobbar så gör ju jag inte bara smink utan även hår. Så jag ska idag visa er hur man lockar håret med en platt tång eller styler. För det här är ju faktiskt en styler, ingen platt tång. Och för att inte hamna i samma situation som den här tjejen som råkar bränna av sitt hår i en annan YouTube-film så ska jag använda värmeskydd innan jag lockar håret. Jag borstar håret med en utredande borste för att minska på slitage. Så. Jätteviktigt att spraya håret med värmeskydd som jag sa förut. Och så brukar jag kamma igenom det också så det kommer överallt. Låt gärna värmeskyddet torka ordentligt innan du börjar att locka ditt hår. Och sätt stylen där du vill börja. Och sen så snurrar du ett helt varv. Och sen drar du. Tills det blir en lock. Och just att locka med en plattång istället, eller en styler, gör att du får lite mer oregelbundna lockar, vilket gör att det ser mer naturligt ut än om du lockar med en locktång. Så du får inte de här Barbie-korkskruvslockarna. Utan du får lite oregelbundna, roligare lockar. Det jag glömde att säga var att man lockar ju på olika håll. Ofta vill man ju locka från ansiktet så att man får fram ansiktet. Så då får man vrida stylen på olika håll beroende på vilken sida av ansiktet det är. Så man vrider den ifrån sig hela tiden. För att få lockarna att lägga sig utåt. Och sen så ett tips också är att rör inte lockarna förrän de har svalnat. För då är de fixerade och då är det mycket, mycket lättare att kunna borsta ut dem utan att man förstör lockarna och kammar ut dem så att de blir raka igen. Nu tar jag resten av håret och jag vill ha en mittbena. Sprayar på. Det här värmeskyddet heter Protect My Hair och det är Bangerheads egna. Faktiskt jättebra. Så nu ska jag bara fixa de sista små håren så att det ser snyggt ut och ligger snyggt högst upp på huvudet. Det här är lite som att göra en sotning, att när man börjar med att locka håret så ser det för jäkligt ut. Men så länge slutresultatet blir bra så kan man faktiskt göra hur man vill. Och sen så när man känner sig färdig med lockarna, vill man ha dem så här så kan man ha dem så här. Jag brukar vilja borsta ut dem. Så får man ett snyggt svall på det. Och då får man inte de här lockarna utan man får mera vågor i håret. Och sen så kan man styla det precis som man vill. Om man vill ha en liten ruffig känsla med saltvattenspray. Man kanske vill ha det så här. Och då kan man spraya en fixeringsspray så att håret håller sig så här. Eller så kan man, jag brukar vilja tupera upp hårbotten så att man får lite volym på det. Man kan göra precis vad man vill. Men huvudsaken är nu att ni vet och att ni kan locka håret med en styler eller en plattång. Tycker ni att det här var bra så hoppas jag att ni gillar klippet. Och prenumerera gärna på Banger Beauty så syns vi snart igen. Hej då!